I den här genomgången ska vi göra uppgiften lösa ekvationer. Och när vi löser ekvationer så är det balansmetoden vi ska följa. Och har du glömt den, kolla på min hemsida dallesmatte.se och genomgång på balansmetoden. I A-uppgiften har vi 5x plus 13 är lika med 53. Och då ska vi motsatt räknesätt till addition är subtraktion, så då skriver vi minus 13 utifrån balansmetoden. Skriver rent, då har vi 5x på vänster sida om likhetstecknet är lika med 53 minus 13, det är lika med 40. Och där står det 5 gånger x, motsatt räknesätt till multiplikation och division, så då dividerar vi med en femma på båda sidorna. Då kan vi förkorta bort femmorna på vänster sida, så får vi x är lika med 40 dividerat med 5 är lika med 8. Det här kan vi också testa om det är så att vi har räknat ut. Alla ekvationer kan vi kontrollera om vi har gjort rätt. X är lika med 8, då sätter vi in en 8 istället för x här. 5 gånger 8, det är 40 plus 13. 40 plus 13 är 53 och det är precis det som står på höger sida om likhetstecknet. Så vi har räknat rätt. I B-uppgiften så står det y dividerat med 5 minus 8 är lika med 12. Vi börjar med att rensa bort allt som inte har med y att göra och då tar vi plus 8 på båda sidorna först. Och då så får vi y dividerat med 5 är lika med 12 plus 8 är lika med 20. Sen för att få bort femman, motsatt räknesätt till division är multiplikation, så då multiplicerar vi med 5 och då måste vi alltid göra likadant på andra sidan om likhetstecknet. Nu kan vi förkorta bort femmorna på vänster sida och då får vi y är lika med 20 gånger 5. Det är lika med 100. Kontroll, 100 dividerat med 5, det är 20. 20 minus 8 är 12, det vill säga vi har räknat rätt. Är du inte säker på balansmetoden, gå in och kolla på min hemsida. För den måste du vara säker på eftersom det återkommer framåt i mattekurserna här framöver.